Miljöpartiet tog med sig en bit död botten från havet utanför Visby när de skulle presentera sin satsning för att rädda Östersjön. Sverige måste ta krafttag för att minska övergödningen och där är jordbruket en nyckelaktör. Och därför tycker vi att det är rimligt att vi tillsammans från regeringen går in och säkerställer att man möjliggör för jordbruket att ännu tydligare ställa om med, till ett jordbruk som minskar då läckaget av näringsämnen till Östersjön. Det här havet är hårt drabbat av utsläpp från jordbruk och avlopp i Östersjöområdet. Resultatet har blivit syrebrist i det salta vattnet längst ner. Så det som på ytan ser ut som rent vatten döljer döda bottnar. Frågan är om Miljöpartiets 200 miljoner för att avhjälpa det här skulle göra mer nytta någon annanstans. Jo, mest akut skulle man behöva åtgärda avloppsreningen i framförallt de forna östländerna. När vi hittar metoder som minskar övergödningen av Östersjön, då kan vi också sprida de metoderna till andra Östersjöländer. Miljöpartiets mål på 100% ekologiska jordbruk i kustområdet i södra Östersjön om 15 år är det som väckt mest uppmärksamhet idag. Och miljöministern tycker att regeringen redan gör tillräckligt. Vi diskuterar med företagare, lantbrukare, hur man mäter jordarna, minskar gödslingen, hur man ser till att vattnet inte rinner ut och drar med sig övergödningsämnen. Går Östersjön att rädda? Ja, det tror jag. Jag tror att vi kan få en god Östersjömiljö.